Gult och blått mot rött och vitt. Vi har hamnat i den andra kvalificeringsmatchen mellan Sverige och Norge inför 1970 års VM i fotboll. Den första vann Sverige på hemmaplan med 5-0. Nu söker våra grannar revansch på Ullevålstadion i Oslo. Orvar Bergmark har till den här matchen mobiliserat våra bästa krafter i de utländska proffslagen. Och redan från början fick blågult vind i seglen. Leffe Eriksson slår in en lyra. Ove Gran nickar snett bakåt. På helvolley får Örjan Persson en halvträff och bollen rinner in. Nu hade det gått 20 minuter av matchen. Bara någon minut senare svarar Leif Eriksson för ett av de snyggaste mål som någonsin skådats. Pass på. Örjan Persson slår en 40 meter lång crossboll och pang! Med 0-3 i baken gör norrmännen avspark efter pausvilan. Lätt chockade av den gedigna uppvisning deras motståndare åstadkommit i matchens första del. Nu fortsätter den svenska pressen lika envetet som förut och våra motståndare har det inte lätt. Vare sig de tvingas agera i försvar eller se sina egna anfall enkelt upplösas. Efter den här matchen kunde man läsa i den svenska pressen att våra amatörer och proffs kombinerade 11 var den bästa någonsin, eller i varje fall minst i klass med silverlaget från VM 1958. Publiken föll också för den svenska uppvisningen och för det inspirerade spel som lagets olika enheter åstadkom genom praktiskt taget hela matchen. En av de glansfulla prestationerna stod Ove Gran för. I en rush från högerkant slår han i trängt läge ett hårt skott som prickar bort till stolpen och går in. Det blir 4-0. Nu kunde den svenska medvinden uppmätas i full orkan. Med 5 baklängesmål hade Norge förlorat det första VM-kvalet mot Sverige. Och snart skallar Roland Grip dit fullträff nummer 5 även i den här matchen. Den svenska segern var klar. Allvaret övergår till lek och sämre koncentration. En norsk frispark hittar vägen fram till Erik Johansens huvud. Ronny småskäblar och ställningen är 1-5. Kort därefter fäller det svenska försvaret en norsk anfallsman. En straff blir följden. Finn Seeman lägger den och den här gången skäblar inte Ronny. Norge hyfsar till siffrorna till 2-5. På nytt är det reserven Johansen som är framme. Och med segern över Frankrike på höstkanten kunde vi slutgiltigt kvalificera oss till VM i Mexiko.